Välkommen till Axelssons, Nordens största och äldsta skola inom friskvård och kroppsterapi, och vårt föredrag till yogamassage. Vårt föredrag i yogamassage ska jag säga. Jag heter Johan Westman och är en av huvudlärarna på utbildningen i yogamassage. Först ska vi prata lite inledande om yogamassage ursprung. Och det kommer Vandana att göra, sitta här bredvid mig. Du kanske vill presentera dig själv också. Ja. My name is Vandana. I come from India. I speak and understand Swedish, but today I choose to speak in English. I am doing this work for last 12 years. I have learned from Kusum Modak in India, in Pune. She is quite old now, so she is not teaching anymore. Så Vandana ska göra en demonstration på Amanda. Hon visar några av de olika teknikerna som används i yogamassage. Och en viktig grundprincip är helhetsperspektivet, så vi behandlar alltid hela kroppen. Och efter demonstrationen ska vi prata lite om utbildningen och också lite grann hur det är att vara yogamassör, vad yrket innebär. Medan Vandana förbereder demonstrationen tillsammans med Amanda, så tänkte jag visa ett litet klipp när Kusum jobbar. Det är väldigt spännande att se henne. Ni ska få se här. Här ser man Kusum när hon jobbar i sin indiska sari. Står på ryggen och jobbar med fötterna på en ganska stor klient. Och man börjar alltid på ryggen i en behandling. So in this technique we are very much focused on increasing the blood circulation, increasing the prana, the vital energy, and also increasing the breathing. Vi jobbar med några grundläggande principer i yogamassage. Ett är andningen, som Vandana nämnde nu också, cirkulationen, att få igång cirkulationen i kroppen. Och så jobbar vi också med något som kallas för prana, alltså livsenergin. Det handlar om att förstärka hälsokraften i kroppen. Alltså att det inte är så problemorienterat. Några andra grundprinciper som är viktiga att känna till också om yogamassage, det är för att man ska kunna göra djupare arbete måste man värma upp kroppen först. Så då gör vi alltid massage på en kroppsdel innan man gör stretchingen. Och sen när kroppen är uppvärmd och har fått igång cirkulationen lite, då kan man göra stretchingen. Så ordningen är alltså att man börjar och jobbar på ryggen. Och sen när man har jobbat på ryggen i uppvärmd, öppnat skuldbladen och fått igång andningen, så kan man gå till sittande stretch här, då klienten sitter upp. Now I will show one stretch where it is to open the breathing and align the spine. Som ni ser här så är det väldigt viktigt att klienten sitter fortfarande ganska rakt fast man stretchar. Alltså mellan axel och höft så är det fortfarande ganska rak position. Och det är väldigt viktigt att hon har bra stöd för ryggen och att stretchingen egentligen blir när hon böjer sig bakåt då. Det här är väl en stretching som många känner igen. Den har väl nästan alla gjort i något tillfälle i alla fall. Här kan man komma ytterligare lite djupare och slappna av lite mer. Det finns ett utbildningsprogram på Axelssons i yogamassage och Vandana är som sagt lärare på den. Stretching är ju lite speciellt, så att man måste veta vad man gör, och det är viktigt att man har bra handledning. Så därför så har vi också assistenter med som har gått tidigare i utbildningen. Så att det är lärarintensivt på utbildningen. Den är 15 dagar uppdelat på 5 helger. Det tar 6-8 månader ungefär. Det är klar yogamassör. Det innehåller förstås praktik mellan stegen. Ganska mycket praktik. Så vi satsar mycket på det. Vi har mycket praktik både på utbildningen och mellan utbildningens olika steg. Vi har kliniker då vi bjuder in klienter utifrån som betalande klienter.
Och som Vandana sa, så fort vi lägger ut yogamassage så tar de slut på en gång. Och det är jättekul. Det blir utbokat på en. Sen på det sista steget så har vi också ett practice prov som är för diplomeringen. Det finns också en introduktionskurs. Så att är man intresserad av att lära sig lite mer om vad det här kan vara förutom den här demonstrationen, så finns det med utbildningsprogrammet. Och den har inga förkunskapskrav, introduktionskursen. Men däremot, om man vill gå den längre utbildningen då, som jag sa var 15 dagar lång, så behöver man vara kroppsterapeut eller någon liknande utbildning eller utbildad yogalärare. Man kan också komma via introduktionskursen och ha en personlig intervju med oss efteråt. För ibland kan det vara så att man har väldigt goda förutsättningar att jobba med det här, fast man kanske inte har hållit på med någonting innan som har beröring med det. Du har många exempel på det faktiskt. Det är väldigt effektiv behandling, så vi brukar säga att en yogamassage är ungefär som 3 vanliga massager. Den effekten kan man få ut vad det gäller behandling. Och därför kan också ersättningsnivån vara lite högre, så man kan ta ganska bra betalt för behandlingarna. Det har vi sett, och därför att effekterna är så goda. Det är också någonting som kan vara bra att känna till, för det undrar man förstås över när man lär sig ett nytt yrke. Because it is deep work, so the effect stays very long. So and you are not working only with symptoms, you are working with the root cause. And that's also why it is very important to do the full body treatment, not only treating the part of the body where you feel the problem. Ja, sen kan man väl säga att det är förstås en ekonomisk sak att påbörja ny utbildning. Och Axelsson samarbetar med Humanfinans då, som erbjuder räntefria lån upp till 24 månader. Så det är en väldigt fin möjlighet om det är svårt att finansiera allting på en gång. Sen ska jag passa på att nämna att det finns en påbyggnadskurs i yogamassage också, som man kan gå efter den här utbildningen. Mm. Ja, då tror jag vi får tacka för oss, och jättekul att ni kom hit och tittade på den här demonstrationen. Jag hoppas det var givande, och ha en fin dag allihopa. Yeah.